Hej och tack för att jag fick medverka idag. Denna föreläsning ska handla om kvinnor som drabbas av rektalcancer ur en gynekologs perspektiv. När vi säger ordet kolorektalcancer så är det inte kvinnor vi tänker på i första hand. Men vi ska inte glömma att kolorektalcancer är faktiskt den andra mest vanliga cancersjukdom hos kvinnor. Kolorektalcancerincidens ökar med tid och ålder och även överlevnad med moderna behandlingstekniker. Incidensen av kolorektalcancer i en yngre population, yngre än 50, har ökat successivt. Och man har även upptäckt att yngre individer som diagnostiseras med kolorektalcancer har oftast mer avancerad sjukdom än när man ställer diagnosen hos äldre. Den här ökningen hos yngre individer har lett till att i USA har man ändrat sina riktlinjer och börjat screena redan vid 45 års ålder istället för 50 som man gjorde tidigare. Det finns flertal olika behandlingsalternativ beroende på hur pass utspridd sjukdomen är och vilka individuella behandlingsbehov finns. Det kan handla om kirurgi med öppen eller laparoskopisk teknik, strålning, cellgift, monoklonala antikroppar eller olika kombinationer. Men vad händer med kvinnor som får en kolorektalcancerdiagnos och får behandling? Kvinnorna i och för sig är inte en grupp som är väldigt väl studerad. De flesta studierna omfattar både kvinnor och män, men man har sett att upp till 70% av kvinnor som får en rektalcancerbehandling kan drabbas av symptom från nedre urinvägarna. Man ser att vara kvinna är i och för sig en riskfaktor för att få nytillkomna sådana symptom. Att kvinnor drabbas oftast av bäckensmärta och av smärta vid samlag eller någon form av sexuell dysfunktion. Av de kvinnorna som behandlas för rektalcancer har man sett att upp till 57% kan utveckla urininkontinens under eller efter behandlingen och att 42% av dem tycker att det skulle vara väldigt påfrestande om det var ett tillstånd som fortsatte resten av livet. När det gäller sexuell dysfunktion så är det också ett ämne som är väldigt svårt att studera. De flesta instrument som finns för att undersöka den kvinnliga sexuella funktionen är tänkta för heterosexuella kvinnor. Men med dessa instrument har man sett att av de som har behandlats för rektalcancer så är 71% inaktiva efter behandlingen. 19% kan inte uppnå orgasmen och 8% lider av smärta vid penetrerande vaginalt samlag. Varför händer allt det här? Ja, för att vid kirurgisk behandling av rektalcancer kan det uppkomma nervskador till de nerverna som går och innerverar både blåsa och tarm. Men man kan även påverka pudendusnerven som innerverar underlivet och det kan leda till smärta eller brist på sensibilitet. Andra bidragande orsaker till underlivssymptom efter behandling av rektalcancer är till exempel om man är tvungen att göra samtidigt en hysterektomi, borttagning av livmodern. Om det blir ärrbildning kring vaginaltopp eller i själva vagina, om man är tvungen att ta bort delar av vaginan. Om man behöver stråla, då ser man att man har 5 gånger större risk för att utveckla smärta vid omslutande samlag än om man inte strålas. Och sen såklart om man drabbas av postoperativa infektioner i form av avskedsbildning eller sepsis, så kan man till och med få bekymmer för att bli sexuellt upphetsad.
Och vad innebär det här för yngre kvinnor? Och när vi säger yngre kvinnor pratar vi om kvinnor i 50-60 års ålder som inte längre är gamla gummor, utan det är kvinnor som är mitt i livet. De har ofta en parrelation, ett aktivt socialt och arbetsliv, vuxna barn, de har fritidsintresser. Och så plötsligt får man sin cancerdiagnos och behandlas på ett väldigt omfattande och oftast stympande sätt. Och då är det ändringar i kroppsbilden, det är hormonell påverkan av strålning och eller cellgift. Är det ens kroppsbild med kanske att behöva acceptera en stomi eller acceptera att underlivet är stympad? Det är mycket som gör att de här kvinnorna påverkas på ett negativt sätt. Och vad kan hända? Det är inte sällan att de här kvinnorna hamnar i en vårdspiral för att de får sin diagnos och sin behandling på klinik 1. Sen får de sin efterbehandling på klinik 2. Men deras problem är gynekologiska eller urologiska som ska behandlas av klinik 3 eller 4. Och det är inte sällan att det dröjer innan man upptäcker och sen ser till att kvinnorna får den hjälpen de behöver. Min slutsats eller min erfarenhet är att vi i Sverige är extremt duktiga på att behandla cancersjukdomen hos kvinnan. Men kanske inte så snabba, inte så duktiga på att behandla den här kvinnan som har drabbats av en cancersjukdom i sin helhet. Och vad kan vi göra? Ja, det beror på vilka vi är och var vi jobbar. Vi ska inte glömma att patienten ska alltid stå i centrum. Och sen, oavsett om jag befinner mig i primärvården eller om jag är kirurg, gynekolog, urolog, onkolog eller sysslar med rehab, så ska jag tänka outside the box och vara medveten om de här gynekologiska komplikationerna som min cancerpatient kan få. Och vara aktiv i att försöka upptäcka dem och se till att de får hjälp. Så vad är det vi kan göra? På en kirurgisk klinik vid diagnos eller innan behandlingsstart så är det extremt viktigt med information om vad behandlingen kan innebära för bäckenbotten. Hur kommer det här att påverka anatomin, utseende, funktionen? Hur patientens parrelation och sexliv kan påverkas av till exempel operationstekniken. Man måste göra en basalkartläggning, eller man skulle behöva göra en basalkartläggning av bäckenbottenstatus innan behandlingsstart. Finns det redan inkontinens? Finns det urinvägssymptom? Finns det sexuell dysfunktion? Finns det prolapstendens? Ibland räcker det med väldigt enkla frågor och en väldigt basal gynekologisk undersökning. Det är också viktigt att även patientens partner omfattas av den här informationen. För att kanske inte kunna fortsätta med det sexlivet man hade sedan innan kan innebära mycket frustration och problem inom paret. Så, och när patienten är färdig opererad och ska skrivas ut från kirurgavdelning så finns det också enkla saker man kan göra. Man ska få skriva lokalt estrogen om patienten är peri- eller postmenopausal. Det finns i stort sett inga absoluta kontraindikationer för användning av vaginalt estrogen så länge den här patienten inte har en konkomitant aktiv bröstcancer eller behandlas med tamoxifen 5 eller letrozol. Det finns flera studier som har visat att hormonhalten i blodet inte påverkas av användning av vaginalt estrogen. Så vi ska informera kvinnan, vi ska se till att hon inte blir rädd och att hon använder det. För det minskar irritativa symptom från underlivet. När är det lämpligt att börja? Ja, det avgör kirurgen beroende på vilken teknik man har använt för att operera patienten. Men när man bedömer att slidan är helt läckt, så kan man börja utan problem. Och sen är det mycket bra om patienten kan få ett samtal med antingen en uroterapeut eller en bäckenbottenkunnig fysioterapeut. Så att de får råd om hur man ska optimera blåstomningen och att man informerar att man inte ska använda sig av kristmikron. Postoperativt. Ja, oavsett vad vi jobbar, om det är primärvården eller onkologen, vilka mål ska vi ha? Ja, vi vill
upptäcka snabbt de patienterna som har fått nytillkomna bäckenbottenbesvär. Vi vill se vilka av de patienterna som redan hade problem, om de har fått en försämring av sina bäckenbottensymptom. Och gärna identifiera vilka är de som har så pass omfattande bekymmer att de direkt behöver träffa en bäckenbottenspecialist. När man jobbar inom primärvården och träffar rektalcancerpatienter, så det finns jättemycket man kan göra där och då för att förhindra eller behandla symptom från bäckenbotten. Man ska vara generös med att rekommendera hudsalvor. Man ska sätta in lokalt estrogen om patienten är peri- eller postmenopausal. Man ska gärna fråga om blodströmningsförmågan och vid behov kontrollera med hjälp av bladderscan. Man ska fråga om patienten har eller håller på att utveckla urininkontinens, trängningar eller tyngdkänsla. Om det är så, så ska man vara aktiv och be dem att fylla i en missionslista eller blåstömningslista. Och gärna bedöma för att se om det finns tecken på trängningar eller trängningsinkontinens. Är det så, så kan man testa trängningsdämpande behandling antingen med antimuskarina eller mirabegron. Om patienten har inkontinens så ska man se till att man förskriver skydd så att de inte behöver behandla ur egen ficka. Har man en patient med neuropatisk smärta, gärna behandla med sertralin eller gabapentin istället för att ge massa opioider. Och misstänker man en strålskadad blåsa så ska man remittera direkt till urolog. Och när ska man remittera en kvinna som är behandlad för rektalcancer till en urogynekolog eller en bäckenbottenkunnig gynekolog? Ja, om man har prolapsbesvär som inte går att behandla med vanliga prolapsringar eller om ringar inte ger den förväntade effekten. Om jag har en patient med omfattande blåstomningsproblematik. Om jag har en patient med bäckensmärta som inte svarar på medicinering. Och om min patient har en besvärande urininkontinens, antingen trängningar som inte svarar på sedvanlig antimuskarin eller mirabegronbehandling, eller om jag har en kvinna med ansträngningsinkontinens. Och vad ska den här remissen innehålla? Och det här kan jag inte betona tillräckligt. Det är så pass mycket tid som går förlorat i att försöka införskaffa information om att göra om saker och ting som redan är gjorda någonstans längs vårdkedjan. Eller att helt enkelt att man kallar patienterna till fel utredningsinstans bara för att man inte har tillräckligt mycket information. Och allt det här gör att det drar på tiden och att patienten lider i onödan. Så, vad behöver vi? En ordentlig anamnes. Både när det gäller den allmänna hälsan och cancersjukdomen och cancerbehandlingen. Är kvinnan opererad med vilken teknik? Har hon stomi? Har hon en anastomos? Är hon hysterektomerad? Har man fått göra en lambo? Är hon strålad? Har hon gått på kemoterapi? Hur många cykler? När slutade man? Är det pågående? Bäckenbottenanamnes, super viktig. Vad är det som är bekymret? Är det så att det är prolapsproblem? Är det inkontinens? Gärna vilken typ? Trängningar, ansträngning? Är det så att de inte kan tömma blåsan? Är det så att de har smärta i bäckenet? Är det sexuell dysfunktion? Och sen det som vi kallar för basalutredning. En aktuell medicinlista, en aktuell missionslista. Det hjälper inte om den här blåsdagboken är 3 år gammal. Jag måste veta hur det är med min patient. Min patient som är mikron så dricker Svanos här och nu. Och gärna en residualurinmätning. Och om den här patienten inte använder lokalt estrogen när jag skriver remissen, så tänk på att gärna börja behandling redan då. För då vinner man tid om man till exempel vill sätta in en special prolapsring eller något liknande. Så är slemhinnorna redan förberedda för detta och vi behöver inte vänta ytterligare tid innan vi kan testa de här manikerna.
Och till sist vill jag gärna tipsa om flertal olika hormonfria produkter som kan användas som komplement till östrogenbehandling. Och det finns olika medel, de kommer som kräm, som gäller, som pipetter som kan sprutas in i underlivet, som vagitorier, tjocka krämer, tunna krämer, vattenbaserade hyaluronsyra. Här är det mycket som är en smaksak och kvinnan får helt enkelt testa sig fram och ibland kombinera olika produkter. Det kan behövas till och med att man kombinerar estrogen ett par dagar i veckan och sen någon barriärkräm eller fettkräm i vulva och perineum och ytterligare hyaluronsyra för att återfukta vaginan ytterligare, plus kanske någon form av glidsläm vid omslutande samlag för att det ska funka. Men alla sådana enkla åtgärder kan ha en väldigt stor effekt och höja livskvaliteten avsevärt. Och med det vill jag tacka för mig och vi ska ha en frågestund senare under dagen och skulle ni komma på frågor eller skulle vilja ha tips så är ni väldigt välkomna att kontakta mig per mail på maria.andradahame@skane.se. Tack!